Det finns helt klart en dissonans mellan SVT och svenska folket. Det blev tydligt när den mest politiserade av alla musikfestivaler gick på TV år, nämligen Eurovision Song Contest. SVTs jury, som då ska vara objektiva, gav Israel 0 poäng, medan de subjektiva TV-tittarna gav Israel full pott, alltså 12 poäng. När man tittar på vilka som kallar SVT för högerextremister så är det ofta kommunister. När man tittar på vilka som kallar SVT för vänster är det ofta frihetliga och måttfulla tillsammans med andra som står till höger om det narrativ som SVT normalt väljer, vilket verkar vara det gröna och socialistiska narrativet. Det råder alltså inga tvivel om att SVT inte är särskilt objektiva. Det finns två definitioner av ordet fri. Om du har fått gått in gratis på Folkets park för att du dök upp före klockan 15.00 på eftermiddagen, då har du fått åtnjuta fri entré. Det var gratis för dig att gå in. I Sverige använder vi även gratis när vi talar om någonting man måste betala för. Vi kan säga att det är gratis att titta på SVT Play trots att vi betalar en obligatorisk årsavgift, för det kostar inget extra när vi väl tittar på SVT Play. Det här är fri som i fri öl. SVT är inte fri som i fri öl, för vi betalar 1219 kronor per person och år i public service-avgift. När du är fri att konsekvensneutralt berätta om vilka händelser du vill och välja vilket narrativ du vill använda dig av, är du fri som i frihet. SVT har ett sändningstillstånd där regeringen reglerar vad de får och inte får göra, vad de ska och inte ska göra. Av den anledningen kallar inte SVT sina ledartexter för ledartexter eller debattinlägg. De säger att de skriver analyser. Om SVT vore fria som i frihet skulle det finnas en mångfald i infallsvinklar, vilket det aldrig gör. Tvärtom, det är kutym för de anställda att signalera sin vänstertillhörighet så att vi stackare som konsumerar eländet kan vara trygga i att de rätar sig i ledet. Objektivitet kan uppnås genom en mångfald av infallsvinklar, och det kan uppnås genom att man släpper in andra än bara de gröna socialisterna till SVT. Man kan också minska SVTs marknadsdominans och ge oberoende parter en rimlig chans att rapportera nyheter på något sånär lika villkor. Dessutom kan vi göra public service-avgiften frivillig för att skapa ett incitament för SVT att göra bra TV. Det skulle även vara bra för svensk demokrati.